Startbilen släpper iväg fältet. Invändigt 1 Clarissa, mitt i banan 5 Lady Beluga. 5 Lady Beluga tar hand om ledningen. I andra spår 3 Jennifer Sisu via tredje spår här. 6 Great Skills. Ledningen 5 Lady Beluga får på utsidan 3 Jennifer Sisu som också övertar befälet. Här finns längre ut i banan 6 Great Skills mellan nästa 1 Clarissa. 3 Jennifer Sisu upp på utsidan 1 Clarissa via tredje spår 6 Great Skills. Vi kommer upp för 500 meters passering. 500 meter 1.09,5. Då har nummer 6 Great Skills tagit över ledningen. Först öst i andra spår 1 Clarissa. Med ryggledaren 3 Jennifer Sisu som fjärde, 5 Lady Beluga med som andra häst i andra spår, längre ner 2 Nanny's Girl följer som tredje häst i andra spår. Det gör 4 Secret Volo har i sin rygg 7 Olga Utka med som fjärde häst på innerspår 9 Decision Maker. Avslutar det gör 10 Benita Winner. 6 Great Skills med 1 Clarissa på utsidan kommer upp för 1000 meters passering. 1000 meter är 11,5. 6 Great Skills, 1 Clarissa på utsidan. Vi ger oss in på slutrundan med som andra häst i andra spår 2 Nanny's Girl. Vi har haft markförlust för 10 Benita. Vi ser ekipage nummer 10 Benita Winner, André Eklund diskad 10. 6 Great Skills där fram i ledningen, har 800 meter till målet. Clarissa finns där på utsidan med som andra häst i andra spår 2 Nanny's Girl i dennes rygg 4 Secret Volo med rygg på ledaren 3 Jennifer Sisu. 1500 meter ska passeras, 1500 meter är 11,7. Vi ska strax se oss in i slutsvängen där invändigt 6 Great Skills. 6 Great Skills har 1 Clarissa på utsidan i rygg på ledaren 3 Jennifer Sisu. 6 Great Skills har dryga längdens ledning för utvändiga 1 Clarissa. Längre ut i banan försöker 7 Olga Utka. Men de har mycket långt fram till 6 Great Skills som är här vid upploppets början. 6 Great Skills jagas närmast utav 3 Jennifer Sisu. 6 Great Skills drygar ut där sista biten in mot mål. 6 Great Skills!